5, 4, 3, 2, 1, kör! Höger 3 minus, nyper 2 minus. Till kort, vänster 4. 80. Vänster 4 plus, nyper trångt över krön, 150. Se upp sen, vänster 4 plus i sänka, smalt. Till höger 2 plus, sten inner över krön. Höger 2 är sten inner. Till vänster 4 plus, 40. Höger 5 minus över krön, 30. Vänster 6 över krön, 80. Och vänster 2 minus smalt, 80 här, vänster 2 minus smalt, 40. Höger 3 öppnar, till höger 4 minus över krön, 120. Kort höger 5 till kort vänster 5 minus, varning 30 och sen vänster 3 över krön, i lucka smalt här. Till höger 3, till vänster 5 minus. Till höger 4, öppnar över krön, 40. Upp höger 4, över krön, ner, 40. Och vänster 3, minus lång, över bro, 1,50. Kort höger 3, öppnar. Och nyper 2, minus. Till hårnord vänster, plus sten inner. Till hårnord vänster här, sten inner, 40. Öppen vänster, 1 kommer här, 50. Sen höger 4 minus över lyft, öppnar och nyper över krön, halv lång och nyper över krön igen och kings 100 över krön och vänster 3 plus kommer där nere. Vänster 3! Vänster 3 plus, ja. Till höger 5 lång och nyper 4, håll in över krön, till vänster 2 smalt, vänster 2 här smalt, kings 80, höger 2 plus. Till öppen vänster 1, se upp, nyper över krön, sten ytter, i öppen höger 1, öppen höger 1 där. Vänster 5 över krön, nyper 4. Höger 3, sten inner över krön. Vänster 3 öppnar och nyper något, 80. Höger 5 minus över krön, 120. Höger 5, 60. Vänster 4, nyper 3 plus sten inner och 40 och sen höger 2 sten inner. Höger 2 här sten inner, öppnar 60. Kort höger 5, 100. Se upp där framme för vänster 4, nyper 3 plus över krön smalt. Nyper 3 plus smalt, 40. Höger 5 minus över krön asfalt, 80. Varning höger 4 och hinder inner till viadukt. Kort vänster 5 minus, 120. Se upp vänster 3 plus över krön på grus till höger 2. Vänster 3 här, till höger 2 efter bilen. Vänster 6, sen 50. Höger 5 till vänster 5, 50. Höger 5 över krön, 80. Och kort vänster 5, 60. Kort vänster 5 till höger 4 plus, öppnar och nyper 3 plus, den här öppnar och nyper 3 plus. Till vänster 4 plus, 50, vänster 5 minus, 100 till sen, vänster 2, dik ut den här nere, sen, vänster 2, 50. Höger 5 minus, halv lång, nyper till vänster 5, till vänster 4 plus, 50, eller vänster 4 plus, 50. Höger 5, halv lång, krön 80 och vänster 3 över krön där framme, sten inner. Höger 5 minus och 50 och har någon höger i vägkärnan nere över skylten, har någon höger. 30. Vänster 3 över krön, sten inner. 30, vänster 4 plus till höger 5, lång nyper över krön, 100. Krön 120, vänster 5 minus 50, kort höger 5 minus till, se upp vänster 1 i vägkärden över skylten, vänster 1, 200. Krön 50, kort höger 6, krön, till vänster 5 minus, öppnar halv lång och nyper minus över krön smalt. Till höger 5 över litet krön, till höger 2 längst ner här. Höger 2, 50. Vänster 2, här kommer vänster 2. Kort höger 5 minus, 30. Vänster 5 minus till höger 4 plus.
80. Vänster 5 minus, halvlång, nyper något över krön 60. På vänster 4, där nere har du vänster 4, 80. Krön 100. Kort höger 6 till sen, vänster 2 i vägkörsmal. Det är före ladan här, har du vänster 2. 60. Vänster 4 vid krön, se upp, omgående hörn och höger i vägkär. Omgående hörn och höger här. 120. Vänster 5 ny för något, 50. Höger 5 minus, halvlång. 50. Vänster 5 över mål här, 80. Och höger 5 över krön.